Det var en något besviken 17-åring som i tisdags kväll kom hem från VM i radiostyrda bilar i San Francisco, USA. Men han hoppas att den tillfälliga motgången stärker honom. Ja, det gick väl både bra och dåligt kan man säga. Jag hade som mål när jag åkte dit att bli topp 5 i båda klasserna då. Och jag blev 8 i den tvåhjulsdrivna klassen och 18 i den fyrhjulsdrivna. Så målet uppnåddes inte riktigt, men ja, man kan inte alltid prestera. Så ja, man lär sig av motgångarna, förhoppningsvis så går det bättre i nästa VM. Men David Ronnefalk har ändå haft ett bra år. I somras blev han Europamästare i franska Reims. Ja, det var min största framgång så långt i karriären, absolut. Och, ja, det var väldigt roligt. Förra året så blev jag tvåa. Jag var väldigt nära på att vinna då också, men jag tappade mot slutet och jag fick se mig passerad av han som vann då. Så detta året var det mest för att komma fram och ta revansch då, och ja, det lyckades jag. Dessa elbilar då, de kommer upp i princip runt 70 km i timmen på rakorna. Och det är ganska snabbt. De bränsledriva bilarna kommer upp i ungefär 90, så de går ännu lite snabbare. Han är 17 år och har de senaste 4 åren varit rankad etta i Sverige i den bränsledrivna fyrhjulsklassen. Och samtidigt som han går andra året på gymnasiet reser han världen runt för att tävla. Men än så länge tjänar han inga pengar på sina framgångar. För 2 år sedan sa det här i Blekinge Nytt att målet var att bli proffs. Men där är du inte riktigt än. Ja, jag kan säga att jag är proffs, fast jag har inte lön för det jag är nu. Förhoppningsvis så kommer jag ju få det då. Det är ju det jag har strävat efter sedan jag började med den här sporten. Och jag har alltid velat bli världsmästare då. Så det är mina 2 stora mål just nu. Och den där världsmästartiteln tänker han ta hem redan nästa år. Nästa år kommer vi gå i Italien i den större klassen bränsledrivna då. Och där är ju såklart målet att vinna. Och jag kommer ju satsa allt nästa år för att verkligen kunna göra detta då. Vinner du? Ja.